här. Nu ska vi köra Kinnekulle-leden och vi startar vid Kinnekulle camping. Vi kommer köra leden mot sols sett uppifrån. Oj, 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 oj. Gjorde du en brinn ut? Direkt vid parkeringen så börjar man med en klättring. Och det hade regnat lite någon dag innan så att det var lite halt. Men det hade torkat upp ganska bra ändå. Ja. Ja, har du det eller? Ja, det var det. Jävla hårt också. Det är ju typ av uppvärmning här också. Ja. Efter allt regn som hade kommit dagarna innan så hade det verkligen blommat upp i skogen. Det var riktigt, riktigt fint var det. Ser vi Andreas framför här trampar. Han är riktigt benstärk han. Det måste vara en. Ja, där är det. Kan vara lite. Ja. Förra gången var här, då var det ju, körde vi väl med en krosskart eller något. Okej. Låt som fan. Vi körde här och... Nej, vi var här. Ja. Ja. De hade full... Och så fiskade de väldigt mycket. Ja, jag vänster här nere. Ja, just det. Ja, vi går och kör den.
Såna här grindar, om man ska kalla det, finns det en hel del på leden faktiskt. Och kör man med ett brett styre på cykeln, då får man fan passa sig alltså. Den här ravinen, när man ska kalla det, är riktigt läckert att cykla igenom. Men i och med att vi tog det varvet som vi gjorde då, eller hållet, så fick vi ju den uppförsbacken som går igenom här då. Men ja, det gick bra ändå. Nu vill se, ja, det blir bra. Trädet här har legat över stigen i flera år och undrar hur många det är som har klappat panna i det alltså. Men ja, det syns ju rätt bra. Pass upp! När man har passerat utkikstornet på toppen på Kinnekulle så börjar det då gå utför, och det är riktigt, riktigt fina stigar som man kan ösa på rätt bra på faktiskt. We'll be right back.
hands up for the realest. Beast banging harder. Ja, det var det. Och avslutningsvis så blir det en härlig rotmatta här strax innan man kommer till campingen. Men har ni möjlighet att åka till Kinnekulle så tycker jag absolut att ni ska göra det. För att det är riktigt, riktigt fin natur, väldigt fina stigar och väldigt många möjligheter att stanna och ta lite fika och grejer och sånt. Så att har ni inte varit där tycker jag absolut att ni ska åka dit. Hej då!